Tja! Välkomna tillbaka allihopa till... Ja, vad ska det här bli egentligen? Vi har ju startat en podcast och jag lovar ju någonstans min vapendragare och broder Micke Luttmäki att jag skulle ta tag i och börja styra lite med min YouTube-kanal igen. Så det tänkte jag väl att jag skulle göra. Det jag tänkte att vi skulle pyssla med idag, eller liksom kanske lite så här, vi har väl alla köpt grejer som vi kanske inte är så där superduper mega nöjda med. Eller nöjda och nöjda, men ja, jag har i alla fall en grej som jag ser, eller det finns förbättringspotential på den. Det är ett spinnerbait som jag har köpt från Pighula, heter det. Ser ut så här. Nu ser det ut så. Jag har skalat bort kjolen. Den är liksom, den var någon form av orange och lite vitaktig. Och den satt med väldigt, väldigt enkelt, satt den fast med ett, vad ska man säga, något form av liksom metallbandaktigt typ, eller en tråd helt enkelt. Så jag tänkte jag skulle köra, idag ska jag dunka på den här istället. Det är dubbing vajer som jag använt när jag binder flugor. Jag har inte preppat ett skit, alltså det ser ut som kriget, men jag tyckte att spinnerbaitet var rätt schysst när jag köpte det. Eller så. Men jag har inte fått en enda fisk på det. Och det går inte superbra i vattnet. Det känns som att själva vikten här är alldeles för lätt. Det diggar jag inte riktigt. Så jag tänkte jag skulle kasta på lite sån. Det är helt enkelt blytråd. Så tänkte sätta det här för att få den lite tyngre. Kanske köla lite bättre när den går nu då. För att den vill oftast gå liksom lite snett typ på sidan. Den styr jättedåligt. Jag tror det är för att om man känner här uppe, de här bladen är alldeles, eller väldigt mycket tyngre än vad själva jiggskallen är. Så min plan är kanske att göra ett eget spinnerbait i vinter. Får väl se lite hur det blir med det, men det verkar inte supersvårt liksom. Så då tänkte jag göra en annan typ av jiggskalle här. Och sen helt sonika bara göra en egen. Men ja, vad var det jag inte gillade med det? Ja, men jag delvis har jag inte fått någon fisk på det, så då tror jag inte på det längre. Och när man inte tror på någonting, då fiskar man sällan med det. Men jag vill gärna fiska med ett spinnerbait, för jag tycker det verkar kul. Så då tänkte jag att jag ska köra på lite blåa gummiben istället. Och svart med silverflakes. Och så svart med blåa flakes i. Så det kommer bli ett svart och blått spinnerbait istället. Så. Ni får ha lite... ni får ha lite... vad ska man säga? Ni får hålla till godo med att jag inte har gjort detta innan. Så att det blir väl lite vad det blir, tänker jag. Men binda flugor har jag gjort innan. Så det tänkte jag att det borde jag väl typ lösa. Men vi tjongar fast den här rackan i städet. Och så försöker vi att binda på nya gummiben helt enkelt. Men vi ska börja med, så vi ser om vi bränner ner till städet. Så tänkte jag att jag skulle börja med att sätta dit lite blytråd helt enkelt, för att göra den lite tyngre. Men man behöver inte jättemycket. Och den här kommer att sitta som en potta skit, men det får väl vara så, tänker jag. Men det är bara att dra till lite. Här är ju den baitkeepern, så att det kommer ju att sätter jag lite blytråd där. Nu tror jag inte det här är mycket. Det var 6 varv liksom. Vad hjälper det? Kanske hjälper lite i alla fall.
Jag drar en sexvarv där. Sen kommer jiggen gå på här över. Det fina med detta spinnerbaitet, eller där, är att det är liksom en liten cylinder här nere. Ni ser ju inte, men typ här är en liten cylinder. Så där tänkte jag att jag skulle... Det borde väl vara där, för det var där han satt innan. Så då tar jag sån här. Så vill jag se hur det här går. Jag tänker att jag ska korsa den. Förra satt jävligt dåligt. Eller jävligt dåligt. Men jag tänker att jag gör så här, att jag korsar den så. Med typ ett par varv här under. Drar åt. För då tänker jag att jag ska ta dessa två sen och så tvinna dem. Kanske det sitter lite bättre. Ja. Så är det. Nu har jag inte fixat en sax, men det kan jag göra lite snabbt. Så. Tar vi en liten sax. Och så lägger vi... Se om jag splittar detta på mitten då. Kan ändå att jag klipper här så slipper ni se mina fadäser. Men jag gör så här att jag klipper till den. Så kör vi dem under. Vi gör så att vi tar den ena biten längre än den andra. Så drar jag bara ett varv så. Så det verkar funka. Så lägger vi den rackaren. Vi gör samma sak på den sidan. Och så gör vi samma där. Lite längre på den sidan än vad den andra är. Så kör vi runt där. Så. Sen så tar vi... De här skulle vi kunna köra på. Och sidan får jag göra så här. Jag tror att den andra kameran dog. Så då får ni inte hålla till godo med detta. Det blir nog bra om det vilket fall som är. Jag kommer göra en close-up sen. Till kameran så blir det bra. Så. Då tänker jag att jag kör dem på sidorna. Och då är de ju... Silver vill jag ju utåt då, va? Det verkar som att de är silver båda sidorna där var de ändå, så att då gör vi väl så att vi tar och lägger den på sidan. Det är samma sak där, längre framåt, framåt. Så kör vi över den, så kör vi den racken där. Tjongar vi fram den här racken där, så. Så, då har vi ett svart och blått spinnerbait än så länge. Då tar vi de här då, de blåa rackarna. Nu ser vi kan få dem till att bli någorlunda taperade kanske. Kör jag dem så här och så sprider jag ner dem lite så blir det mest blått uppe på. Tänker jag. Så. Så, här är en riktig skitsax. Använder ingen bra sax till detta utan en skitsax. Klipper den där. Så har vi dessa två då. Jag sa att jag helt enkelt korsar de rackarna. Så här. Två varv.
Sen har jag tagit en dubbingspinner. Sån liten rackare. Här går ju bra med vad som helst egentligen. Men man kan ta en tång eller någonting. Men jag tänkte jag testa den här rackaren för att den borde funka ganska bra till detta. Gör en liten ögla så. Vilket pill det här blev. Nu ska jag bara fästa. Då gör jag så här då. Jag snurrar dem. Men att det är en vajer och så borde den helt enkelt twista ner den. Det stämmer med just dubbingvajer, om man säger. Det är att det är rätt starkt. Så att den klarar rätt bra. Så. Säger jag. Så gick den av den då. Men jag tror att det här borde funka. Innan jag gjorde det. Så. Sen ska vi helt enkelt bara klippa de här benen. Man sitter ihop med små, vad heter det, de är liksom ihopkörda där med små flärpar, eller liksom de är svetsade om man säger. Så jag fick inte med den riktigt där, den sitter ihop fortfarande. Så. Sen så brukar jag göra så, eller brukar och brukar, men oftast är ju när man köper spinnerbaits och chatterbaits och så vidare. Alla sådana här bladade eller liksom jiggar brukar sitta eller ha ganska långa ben. Liksom gummibenen är superlånga bara. Jag gillar inte det. Så jag brukar liksom trimma ner dem. Men så i vart fall fick jag ett litet annat utseende på den här. Istället för att den var liksom, så blir den svart och blå. Kolla. Schysst va? Enkelt sätt att trixa lite med. Där kan man ju göra liksom precis hur man vill då. Men vi får se. Det är i alla fall den. Och gummiben och så vidare hittar ni antingen i era bland flugbindningsprylarna i era fiskeshoppar, eller så går det att köpa. Jag har sett att typ betesbyggarkiosken och borrebutiken och så vidare har det. Så vill man pimpa såna här grejer, göra dem lite bättre, så är det bara att köra på. Jag kommer trimma den här lite mer sen, men det kan man göra ute på vattnet. När man sätter på en trailer eller vad man vill, så får man den lite annorlunda. Så blir den. Ja, ett kort avsnitt. Men jag tänker var som helst bara så att jag kommer igång lite. Så får vi se. Till nästa gång. Ut och kör, fiska, gör vad som helst. Tycker ni om detta? Vill ni att jag gör mer sånt här? Så kommentera gärna. Jag har en liten plan på att faktiskt... vad heter det? Kanske pimpa lite befintliga sådana köpebeten och sånt. Gör dem lite roligare. Tycker ni skulle vara kul? Så hojta till.